Multifiantum Creations. Nej men hej, jag ser att ni kom in. Jag stod här och drömde mig bort i alla dobornas fantastiska värld. I dagens bris så ska vi baka bröd. Men vi ska inte baka vilket bröd som helst. Vi ska baka fisklimpar. Nu kör vi. Till fisklimpa så behöver man mjöl, socker, jäst, olja, salt, böcklingpastej, ättika, tonfisk, fisksås och vatten och lite annat. Börja med att hälla upp lite vatten i en gryta. Sen in med lite olja. Sen in med lite smaksättning som ättika, fisksås, lite röd curry, några medelstora kapris och röd karamellfärg. Så blandar runt detta. Sen in med gist. Sen in med signaturingrediensen. Tonfisk. Det är bara fisk egentligen. Alltså nu är det tonfisk. Och lite böcklingpastej också. Nu är jag nästan på att glömma. Sen in med salt, socker och mjöl. Knåda upp degen. Mer mjöl. Och medan den står och jäser så ska vi göra ett litet kryddsmör som man kan bre på macka så det blir lite extra smarrelse och så. Och till det så behöver vi följande. Smör, kaviar, citron och ännu mer böcklingpastej. I med smör och alla kryddor och grejer i en liten skål. Piffa till den med lite grillkrydda. För att göra det ännu lite mer färgglatt så tar vi lite grön karamellfärg. Och så blanda. Sen i med det i en form. Och tjoffa in det i ugnen. Fisklimpa och lite kryddsmör. Ska den här föreställa smör? Det är en sån hemsk färgkombination också liksom. Köttfärslimpa. Känns lite grann som. Alltså i textur. Jag ska bara lukta på brödet va? Ja, sniffa nu. Alltså det luktar väldigt underligt och ganska äckligt men inte så, så hemskt. Ja, det står något här i blindskrift. Far åt helvete står det. Vad heter hår eller vad är det? Det luktar som när jag är hemma hos min mor och mor. Det luktar verkligen såhär lite gammalt. Det värsta, det smakar bekant. Vad äter du på normalt sätt? Det var inte så farligt. Själva brödet smakar ingenting. På riktigt, verkligen ingenting. Det smakar typ vitlök som är bara står själva smöret. Smakar det som om det här var gjort av mormor fisk kanske? De tar ut varandra och det smakar helt okej tillsammans. Helt okej, du skulle liksom äta det normalt sett. Nej. Det smakar som den jävla äckliga mackan man slänger i sig varje morgon mot sin vilja. Vänta lite, vilken äcklig macka? Vad tvingar din familj dig att göra på morgonen egentligen? De här kan man ju sälja på marknaden och sånt. Det är till nästa avsnitt. Jag känner en äcklig macka. Någon kommer dö i natt. Jag tror att alltså du har lagt ditt hat i detta. Men ditt hat är så snällt och gulligt och rött. Gammalt och surt. Detta är motsatsen till ungdomens källa liksom. Det är ålderdomens avgrund. Det var inte så hemskt. Har ni åkt den här fritt fall? Det är typ som att åka den samtidigt som att äta den här mackan. Fast utan att åka fritt fall. Utan man sitter bara vid bord. Precis. Man skulle äta vitlöksbröd med familjen. Och sen så typ började brinna i huset. Det enda som egentligen står kvar är den här
limpsaken på bålet då, börjar man så här brända liksom släktingar och allt. Och så går man in där liksom i det här och man är så jäkla stulten. Och så ser man den här limpan och bara, ah fan, den har ju trots allt klarat sig. Den kan inte vara så äcklig den här gången. Och så tar man en riktig stråkugga. Det förklarar jag också varför den smakade bekant. Om den liksom röken från dina släktingar har fastnat i den i limpan. Vi har så torsk humor. Vi får nu fiska till den till nästa avsnitt. Det var allt för idag. Nästa gång, då ska vi göra pepparpudding. Vi ses då. Han torsken flink.